Hej, här har vi Vento Kayaks Coast 4.0. 4.0 är alltså att den är 4 meter lång, en liten smidig kajak. Coast är tillverkad i enlagers högdensitet polyetylen, alltså extremt robust. Dessutom bak till så har den en liten slitagedel. Rejält bred så att den är jättestabil och trygg. Stor sittbrunnsöppning, lätt att komma i och ur. Den har två packutrymmen, ett fram, ett bak. Roder har den. Lättjusterade pedaler. Så, Vento Coast. Liten, smidig och väldigt stabil.